Och så bröt jag av den där som jag kanske inte skulle gjort, nej. Fixad. Det börjar bli vår. Dags att spendera ännu mer tid i skogen. Det är bara att ta en liten kvart tur idag i närområdet. En tur som heter Lillbergsrundan. Det är väl en ganska bra beskrivning på en rundan också. Det är en liten kulle i utkanten av samhället. Men för skojs skull så har jag med en här påsbrygg kaffe sak. Jag tänkte prova att se på någonting. Jag har extremt låga förväntningar. Så det blir säkert jättebra. Om det fanns jätter förr i tiden. Eller fortfarande. Lite här och var i skogen kan man ju hitta spör som tyder på att det har funnits jätter i våran del av världen. Det är lite klassiskt jättekast. Någon jätte som har slungit en stor sten mot bebyggelsen och miss. Jag skulle tro att om vi skulle kapa ner alla träd rätt ner här så skulle jag tro att Förka i Munkfors ligger ganska rätt ner så. Så har väl antagligen kast ifrån annars jag försöker träffa Förka och det har missat. Har stenen landet gått sönder. Eller så är det ett flyttblock från istid då. Det är två teorier som är ganska likvärdiga. Som alltid på lite så här kortare runder nära bebyggelsen så var det folk fullt på den rastplatsen. Jag tänker det kan vi nog bli i alla fall. Det ser ganska okej ut.
Här ska vi se vad det här är då. Organic Gourmet Coffee från Honduras. Be your own barista. Det är ju precis vad man alltid är ute efter när man är i skogen. Okej, okay, så. Open. Brew closed zipper. Det är väl den som är här uppe. Precis. Och sen tre styrkor beroende på hur mycket vatten man har i och tid sen. Och det här ska alltså bli typ 3 deciliter alldeles fantastiskt kaffe. Brew in the bag. Jag är så jävla skeptisk. Så har vi vatten. Typ 3 deciliter kanske. Och inte vält det heller. Flaskan läcker. Och ska man ta av den körken, fast sen ska körken vara på. Kaffe där alltså. Det luktar i alla fall kaffe. Jag ska kunna ta i 3 deciliter vatten här i, det är ju över mitt förstånd. Jag ska inte ha det här då. Jag misstänker att den här ska av typ efter tiden. Men bild 1 är verkligen klick, så att jag vet inte vad fan. Nu då ska vi se. Tre deciliter ska gå i här i. Hur får vi det på bild då? Så. Det var det. Close zipper. Problemet är att det är ett hål här under the zipper. Jag ser, jag vet inte om det syns på bild, men vi är upp till 3 deciliter där som medium. Och så bröt jag av den där som jag kanske inte skulle ha gjort, nej. Så ska den stå där i 8 minuter för lite starkare kaffe. Den är 14.37 nu. 8 minuter. Bra kork. Så gör det, ser det ut då. Så får den här känslan att jag vill röra ammen. Då kommer jag bränna mig. Vi ser om det är kaffe. Ser ut som klassiskt svagt kaffe. Det är vid håret, ja.
Det ser ut som kaffe. Typ. Det är ganska schysst färg. Men det ser nästan ut som att det liksom har ligger en fetthinna överst. Man separerar på något sätt. Det ser lite... Jag får känslan att jag vill röra om lite grann så. Ja, vi får se. Ja. Det är helt okej kaffe. Jag har absolut druckit samma kaffe än så här. Om det är värt det. Det blir ingen disk, men annars blir det skräp. Den här pösen kost 20 kronor. Har jag för mig. Vilket är ungefär 2 dollar. Om man är lagd åt det hållet. Och det är ju inte värt. Inte ens nästan. Ja, den kost 5 kronor. Kanske 10 kronor så okej då. Men det känns som att den här tar mer plats än vad liksom bara lite kokkaffe skulle göra. Och visst, man slipper disk, men det är bara sköljur sen man färdig med det. Så att... Okej, kaffe. Inte värt det. Ja, det var en kort tur som sagt. Men lite kaffe är i tidig vårsol. Det är väl aldrig helt bortkastat i alla fall. Men det var kul att ni är med. Ni som gjorde det. Och så lär vi väl att ses igen. Framöver igen, hyfsat snart här på se. Det var så gött.